Ja boys. Ja, nästan så tårarna kom när jag gick ifrån nu faktiskt. Fy fan vilken moral det finns i hela laget. Fy fan vad gött att se gubbar. Och så jävla rättvist till slut. Ja, jag är stolt över mina grabbar. Rasmus, du får la börja idag då. Ja, vad kan han ha gjort med ingen röst? Oj, oj, oj! Oj, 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 oj! Oh,